Hej allesammans och välkomna till en ny video här på min YouTube-kanal. Om du inte vet vem jag är så heter jag Margareta. Och idag tänkte jag att vi skulle prata om de bästa produkterna från våra mest populära influencer brands i Sverige. Så jag har alltså valt ut några märken som Ida Varg, Lövengrip, Indie Beauty, Hiccup. Och jag tänkte prata om de absolut bästa produkterna ifrån märkena. Så låt oss hoppa in i den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du gillar skönhetscontent. För det är det jag gör varje vecka, året runt. Låt oss hoppa in. Det första märket som jag tänkte att vi skulle prata om är just Hiccup. Hiccup är ett borstmärke från början som har gått ut i hudvård, lite smink etc. som Vilma Holmqvist och hennes bror Emil har startat. Och det är ett av mina absoluta favoritmärken av alla dessa. För det första så tycker jag att både Emil och Vilma verkar vara världens sötaste personer. Och de har gjort riktigt hög kvalitet. Högkvalitetsprodukter till ett väldigt, väldigt bra pris. De har släppt hudvård främst under förra året. De har också släppt lite smink. Jag hoppas på mer smink det här året som kommer. Men vi ska börja med att prata om de här. Det här är Hiccups borstar. Och de har egentligen tre kollektioner utav borstar. De har de här svarta som heter, om jag inte missminner mig, Inside Out. Jag har några stycken här ifrån den svarta kollektionen. Sedan har de också den röda kollektionen som jag fasen inte kommer ihåg vad kollektionen heter. Och sen har de Classic. Och mina favoriter är just Inside Out och Classic. Men alla tre kollektionerna har jättefina penslar. Det som jag tycker sticker ut allra mest med Hiccup är deras fantastiska ansiktsborstar. Det här är en svinbra för foundation, concealer, krämprodukter, whatever. Jag ska inte gå igenom i en full recension. Det finns flera stycken borstvideor här på min YouTube-kanal och Hiccup-video för den delen. Men jag tycker att de gör otroligt bra penslar till otroligt bra pris. Så om du inte har testat någonting från Hiccup, gud vad jag har någonting här. Om du inte har testat någonting från Hiccup eller behöver nya bra penslar, så är Hiccup ett jättebra ställe att gå till. Så penslarna sticker definitivt ut med Hiccup, det är inte heller konstigt. Det är det de har gjort mest och liksom hunnit perfekt, the most liksom. De är svinbra. Men Hiccup har ju då också släppt hudvård. Och min absoluta favoritprodukt, nu har de släppt lite i omgångar, de har släppt krämer, massor av rengöring etc. Men min absoluta favoritprodukt är Honey Glow Priming Moisturizer. Och för er som inte någon gång, för det första så är det en asfin flaska. Jag älskar också pumpar så här. Och för er som inte har sett den här innan, så är det en jättehärlig återfuktande primer. Som lämnar huden otroligt, jag ska bara jobba in den lite, otroligt mycket lyster. Alltså allt ser väldigt lystigt ut här för att mina starka lampor är igång. Men jättefin lyster, sitter superfint under makeup, även utan makeup. Den lämnar ingen typ av glitter eller skimmer i huden, men ger en jättefin sheen. Bra förpackning, bra pris, alltihop. Jag gillar allting som har med den här att göra och jag tycker att de har gjort det så himla bra verkligen. Så det är min absoluta favorit hudvårdsprodukt ifrån Hiccup. Och med det, jag har hållit det här väldigt kort, men jag har verkligen tagit det absolut bästa ifrån varje märke. En, två, max tre produkter om de har ett väldigt stort sortiment. Och jag tänker att vi kan hoppa över till LH Cosmetics. LH Cosmetics är ju ett svenskt märke som Linda Hallberg, våran guru, eller våran sminkguru, har startat. Och de har ett jättestort sortiment med flera paletter, massa ögonpennor, ögonskuggsbas, allting. Men två stycken saker som jag verkligen tycker sticker ut extra mycket är de två sakerna som de nästan har släppt sist. Och först och främst så är det deras nya mascara. Den andra har jag supit iväg här någonstans. Men det här är den jag har använt allra mest. Det här är Infinity Power Lash i lengthening. Och den här, alltså jag älskar den här. De släppte den någon gång innan jul, december, november någonting. Helt fantastisk applikator, eller borste liksom. Superlånga fransar får man, de är jättelätt att separera under. Den här sitter så fint hela dagen. Jag älskar det. Jag fick de här två när de släpptes ifrån LH Cosmetics. Men jag har redan köpt en påfyllning utav den här. Jag älskar den här, det tycker jag är en av de absolut bästa grejerna som de har släppt. Och det märks att de verkligen har ökat sin kvalitet. Inte för att LH Cosmetics någonsin har varit dålig kvalitet, men det märks att de liksom börjar bli ganska varma i kläderna nu med produktutveckling. För de här har jag pratat om otroligt mycket. De var med i mina årsfavoriter, det var mascaran också för den delen. Mina årsfavoriter från förra året, alltså jag älskar de här. Det här är, jag visar en av dem, jag behöver inte hålla i båda. Det här är Majestic i Dusty Pink. Alltså jag gillar, färgmässigt så gillar jag allihopa. Men alltså, de här är så lyxiga, de är så fina. Krämiga, högpigmenterade, superfint som krämrås, går också att ha på ögonen, de är safe för det. Förpackningen är svinsnygg, jag fattar att inte alla kommer älska det här röda. Men jag vet alltid precis vilket det är och jag tycker att det blir snyggt och inte tacky.
Och det här är verkligen helt fantastiskt. Sen vet jag, eller tycker jag, och jag vet att ni också tycker det, LH Cosmetics gör fantastiska läppprodukter. Deras tidigare Fantastics, och det är magnifika. Läpppennorna, fantastiska, jättemycket bra läppprodukter, läppglansen också. Men de här är out of this world. Och det här tycker jag därför är LH Cosmetics absolut bästa sminkprodukter. Jag har ju givetvis massa märken från mig. Jag tror att jag hoppar till The Every kanske. Det är det nyaste märket på den här, vad ska man säga, på den här, det här bordet framför mig. Och det är inget mindre än Kinzas nya hårmärke. Och jag har gjort en full recension på The Every här på min YouTube-kanal om du vill se alltihop. Men den bästa produkten från The Every är Lett Silver Infusion. Och infusionen är en typ av, vad ska man säga, väldigt koncentrerat. Vad ska man säga, koncentrat eller serum eller whatever, infusion kallar de det i alla fall, som man kan blanda i schampot och balsamet för att göra sitt eget silverschampo eller silverbalsam eller mask eller så. Och de rekommenderar att man ska ha den här bara i deras produkt, givetvis deras schampo och balsam. Men jag har testat den här tillsammans med mina vanliga schampon och balsamen etc, flera stycken olika, både från Lövengrip och Davines, och jag älskar den här. Jag tycker att den här är jättebra. Nu är mitt hår ganska dassigt för jag har fortfarande inte varit hos frisören sedan jag var utomlands för, gud, det är så länge sedan nu. Och jag har inte kommit dit än i alla fall. Så nu håller jag inte på så jättemycket med den här för att det är liksom inte lönt. Mitt hår behöver en färgning liksom. Men jag har väldigt mycket utväxt som ni ser. Men jag älskar i alla fall den här. Jag tycker att den är riktigt, riktigt bra. Och om man är en person som använder silvo, shampoo, balsam etc, så är det här ett jättebra alternativ tycker jag att testa. För att slänga in i sin vanliga shampoo, balsam, hårmask etc. Super nice, älskar. Vad ska vi ta här näst? Ska vi ta Rebecca Stella? Rebecca Stella Beauty. Jag har två stycken produkter som jag tycker är absolut bäst. Jag har testat allt smink här på min YouTube-kanal. Och jag har testat all hudvård. På min Instagram finns det en recension. Jag tror att jag har testat typ allting. Kanske inte riktigt allting, men typ allting. Och en sak som jag verkligen tycker om, och det finns ett wear-test här på min YouTube-kanal, det är faktiskt Rebecca Stellas Flawless Foundation. Det är en fulltäckande typ satin foundation som sitter jättefint på min hud. Jag är torr, men det är typ mitt enda stora problem. Jag har inte speciellt mycket textur, jag har inte speciellt mycket akne och så, men den här sitter så fint på min torra hud. Men det är verkligen en fulltäckande foundation, och det är verkligen en foundation som är jättefin på fotografering, när man filmar etc. Super super fin. Jag älskar ju inte färgvalet, jag har ju pratat om det här tidigare, att Rebecca Stella skulle definitivt kunna jobba på sitt färgval, men på mig så är den här jättefin. Och nu försöker jag hitta vilken färg det jag har. Men jag tror att det här bara är nummer ett. Alltså det är den ljusaste liksom. För att jag brukar ju vara den ljusaste. Den andra saken som jag också tycker sticker ut otroligt mycket från Rebecca Stella, som är sjukt fin. Det här är Rebecca Stella The Original Palette. Och den här, hörni. Alltså den här är så, alltså jag tror inte ni kan förstå. Men jag tar några av skimrarna här bara. Nu tog jag två stycken, jag dunkade knappt i dem. Alltså de här är sickening. Alltså de här är så fina. Så jag vet liksom inte ens vad jag ska säga eller göra. Alltså de är helt vansinnigt fina. De matta skuggorna är super, och då menar jag super enkla att jobba med. Fin färgval, det är inte den typiska supervarma eller superkalla paletten, utan det är en ganska neutral brun palett med lite mer rosiga toner i, som är så fint. Älskar också den slimma förpackningen. Jag gillar att det är en spegel i, jag ska ta en liten wipe här medan jag pratar. Jag gillar att det är en spegel i. Prislappen är inte jättehög. Alltså alla de här märkena är, det är inget utav märkena egentligen som är superbilliga. Det skulle väl kanske vara Indie Beauty som ligger på det billiga spektrat, och Hiccup också kanske. Men resten utav märkena ligger ganska så här mellanmjölk i mitten, och det tycker jag Rebecca Stella också gör. Jag kommer länka alla produkter jag pratar om här nedanför i videon om ni är sugna på att titta på någonting eller vill veta alla priser och sådär. Men den här är jättefin. Så att om ni ska testa någonting från Rebecca Stella, så tycker jag definitivt att det är foundationen, om du kan hitta din färg, och den här ögonskuggspaletten. Nu ska vi se. LH Cosmetics, Rebecca Stella, Hiccup. Ska vi ta, och The Ever har vi också pratat om. Bro, ska vi ta Kaja. Alltså ni vet ju att Kaja är ganska, så fort man pratar om Kaja så blir det ett jävla liv. Men sanningen är att Kaja har en hel del riktigt bra produkter. De har tyvärr, de har ett väldigt väldigt stort sortiment vill jag säga. Det är därför jag framförallt säger det här. De har störst sortiment av de märkena som jag pratar om. Kanske LH Cosmetics har
typ same same, men inte lika mycket färger och saker kanske. Men för de har inga basprodukter och så, eller cosmetics, men kan jag ha störst i alla fall. Och de har jättemycket bra produkter, och de har också en del produkter som jag absolut inte tycker om. Med det sagt så har jag några stycken som jag absolut älskar. Den som inte chockar någon, tror jag. Jag tror inte att jag har den enda negativ recension av den här. Det betyder inte att det inte finns, men jag har aldrig hört det. Det här är The Dewy Look Setting Spray. Och det här är en jättefin mist som ger supermycket lyster. Tillåt mig att mista mig själv. Jättemycket lyster, sätter ner sminket jättefint. Älskar denna. Den här är verkligen svinbra. Misten är fantastisk, förpackningen är bra. Det här är min andra flaska. Väldigt sällan jag köper om produkter från typ så här influencermärken och så. För att det här är typiska sådana produkter som jag kanske mer köper för er skull än för min egen. Men den här, 100% min egen. Allt i den här videon är faktiskt 100% min egen. Men jag hade kanske inte testat alla från början om det inte hade varit för er skull. BB-sticket som Kaja Cosmetics släppte förra året. Det är det jag har på mitt ansikte idag. Jag har inget annat. Eller jo, jag har ju rouge och highlight och så. Men jag har det som basen, det som täcker min hud. Och den här är så himla fin. Det här är 30V, det är den som jag brukar använda som contour. Eller nej. Som bronzer. Men jag har 10V liksom i hela ansiktet förutom där bronsen är. Och jag älskar de här. Alltså det är den bästa saken, tror jag kanske, som de släppte förra året. Det är så svårt att säga så där, för då kanske jag biter mig själv i rumpan. Men svinbra lansering, vare sig den är bäst eller inte. Svinbra lansering. Jag önskar att de hade haft en neutral underton på sina sticks också. Men det kanske kommer med tiden. De släppte varma och de släppte kalla. Och den varma är lite för varma för mig. Och de kalla är lite för kalla för mig, som är neutral. Så att idealet hade ju varit givetvis att jag hade lite utav varje då blandade. Men det blir inget bra. Alltså jag kan inte ha 20 stycken sticks liksom. Så med det sagt, det är bara ett önskemål. Jag tror att inte att det är en så jättebig deal för folk. Jag tyckte också att de här sticken var otroligt små när jag köpte dem. Jag har använt dem så mycket för de är så dryga. Så jag upplever inte så längre. Svinfint släpp. Och i samma släpp, om jag inte missminner mig, så släppte de Loose Setting Powder. Och de släppte både Glow och de släppte Matte. Och jag tog bara fram en utav dem, det spelar ingen roll. Det här är Translucent Matte, jag har också Honey Glow. Svinfina. Jag älskar inte förpackningen för att det här blir så skitigt så fort. Det är samma sak med BB-sticket. Men det är inte så att jag tycker illa om dem för det. Älskar dock förpackningen inuti. Nu har den en sifter, det är bara jag som har varit slarvig och inte stängt den här. Men den har en fin sifter. Även om den är fyrkantig. Jag gillar att den är fyrkantig snarare att den är rund. För den är lättare att ta med sig, den är lättare att förvara. Den är lättare att ha helt enkelt. Och det är inte speciellt mycket extra liksom. Så att den blir jättestor och chunky och jobbig att ha med sig liksom och så. Så jag gillar pudrarna ifrån Kaja jättemycket. Det tycker jag de gjorde fantastiskt bra. Det finns en pensel som jag brukar använda till den här. Hur ska jag se det? Jag kanske har den här om jag har tur. Ja! Det är den här jag brukar använda till framförallt lysten. För den matta brukar jag mest använda runt ögonen. Och lystret i resten av ansiktet. Och då brukar jag använda F04 till den här. Alltså lystret då. Och den är så bra till det. Den är också jättefint till bronsa kan jag säga. Annars är jag inte jättemycket för Kajas penslar. Jag tycker att de är bra. Men jag köper hellre Hiccup. 10 av 10 gånger, så. Men pudret är svinfint, verkligen. Vi kör Ida Varg tycker jag. Det finns egentligen en sak. Jag vill verkligen säga det. Jag tror aldrig att jag har testat någonting från Ida Varg som jag inte har tyckt är bra. Alltså det finns, jag har testat nästan allting i deras sortiment. Och inte reagerat på någonting. Typ så här, bara shit, vad är det här? Alltså nada. Men den här produkten sticker ut så mycket. Att jag pratar om den så ofta att ni måste vara trött på mig vid det här laget. Men det är deras duschmoss. Den här kostar 99 spänn typ. Svinbra. Det här är de två som jag har i duschen igång just nu. Vaniljen är helt jävla fantastisk. Vad heter den exakt? Vanilla fudge. Och det är precis vad den luktar som. Åh! Det är helt enkelt en jättesöt vanilj. Älskar. Och sen har jag den här igång också. Det är Late Night och den doftar mer. Jag vet inte. Den här finns i alla fall. Det här är mer fruktigt men ändå lite kväll. Lite så här. Men oavsett, de här finns i massor utav dofter. Alltså massor. Men alltså jag älskar de här så bra. Man blir så återfuktad. Du kan också använda det som raklödder typ på benen och sånt. För den är verkligen rik och härlig. Precis som vilken produkt som helst. Men den sjunker också. Den sköljs också av otroligt otroligt lätt. Vilket jag älskar. Så älskar de här, de är veganska, de är lätta att få tag i, luktar helt fantastiskt gott. Det doftar lite grann efter duschen men det är inte så att det tar över typ så här parfymer och så.
Alltså jag använder ju vaniljen lätt mest. Det är min favorit. Och jag är väldigt mycket vaniljiga dofter, så för mig är det liksom inget problem. Men de doftar ganska mycket, och det älskar jag i duschen. Men de stannar inte kvar för länge på kroppen, så att det är störigt efteråt. Men helt klart ett tag efteråt. Och det tycker jag är den absolut bästa Ida Vai-produkten. Det var väldigt väldigt enkelt när jag började tänka på Ida Vai. Jag vet att folk älskar Ida Vais brun utan sol och så. Den är bra, men jag kände inte att jag kunde ta med den här, för att jag busar mig så himla sällan. Det blir liksom inte, det blir liksom inte rätt, om ni förstår. Jag har två märken kvar. Vi kör Indie Beauty. Det här kommer inte heller vara några nyheter. Jag har tre stycken saker från Indie Beauty. För det första så är det de hårgrejerna de släppte. Det här är värmeskydd och det här är torrschampo. De här var mina årsfavoriter förra året i hela hårkategorin liksom. Svinbra pris, svinbra produkter. Den här värmeskyddet, alltså jag har svårt att se mig själv använda någonting annat någonsin igen. Alltså sen jag fick hem den här så tror inte jag att jag har öppnat ett annat torrschampo. Eller förlåt, värmeskydd. Den är så bra. Det är liksom, för er som inte vet vad det är för någonting, så är det som en, det är som en mist. Så det blir inte, håret blir inte blött eller tungt eller något sånt. Som jag till exempel har den här frisyren idag. Jag tvättade håret igår kväll och så lockade jag det i morse. Och om jag vill locka om håret lite imorgon, vi säger att jag har lagt sig lite här, jag har legat på den sidan och sovit, jag har lagt sig lite, då vill inte jag ha ett blött värmeskydd där, för då kommer ju locken lägga sig ner ännu mer när jag bara ska återstyla lite. Och vid de tillfällena så är det här absolut fantastiskt. Det går givetvis också i blött hår, men extra effektivt om du värmeverktygar på torrt hår. Mwah! Love you. Och torrschampot är svinbra. Jag har inga complaints, noll. Och den andra produkten är från Indie, eller tredje blir det då, från Indie Beauty. Jag gillar för det första alla grejer tror jag i den här advanced-serien, alltså den vita. Om ni tittar när Indie Beauty släpptes, så gjorde jag en full, alltså jag bodde i Kalmar, men jag bodde i Göteborg för tillfället hos min pappa när jag gick en utbildning. Så det är så länge sedan, jag tror att jag spelade in den när jag var i min pappas vardagsrum. Och det är så himla länge sedan, men jag gillade inte jättemycket Indie Beautys vanliga hudvård med rosa förpackningar. Av den enkla anledningen, ett, jag fixar inte doften, alltså jag tycker den luktar fruktansvärt. Och min hud, de är för uttorkande och för, jag tror att de är mer liksom till en normal hud på något sätt. Men den här Advanced-serien som är doftfri och helt magisk, de har släppt så många bra produkter i den här, men jag tycker att cleansing balmet sticker ut. Det är tillsammans med det sista märket jag ska prata om, jag kommer prata om en oljerengöring där. Det är den bästa budgetrengöringen, alltså första stegsrengöringen som jag kan tänka mig. Den är svinbra. Som sagt, det här är ett balm, det kommer alltså ut som en tjockare vaselinkräm och smälter i kontakt med huden. Den andra jag kommer prata om är olja direkt liksom. Svinbra, verkligen, så himla billig. Sen har vi sista märken utav allting, och det här är ju tekniskt sett inte längre ett influencermärke. Det här är Lövengrip, och för er som inte vet det så har Lövengrip, alltså Isabella, Blondinbella, ingenting med Lövengrip att göra längre. Hon har alltså sålt alla sina andelar, tjänar inga pengar på Lövengrip etc. Och men det heter ju fortfarande Lövengrip. Och sedan, jag vet inte om det beror på det, det kan inte jag svara på, men sedan Isabella lämnade företaget för kanske, för då tog Dermarome över då, när de gjorde det så hände det grejer alltså. Jävlar vad mycket bra produkter de har släppt. Alltså det här har blivit, jag träffade Lövengrip för snart ett år sedan på ett event, ett väldigt väldigt litet och intimt event, för att det var ju mitt under pandemi liksom shoppet. Och då fick vi testa deras nya förtjockande balsam och shampoo. De har jag älskat, det är de gröna förpackningarna, jag pratat om det massor på min Instagram. Och vi fick testa lite mer små saker, bland annat den här cleansing oilen om jag inte missminner mig. Och efter det så har jag älskat Lövengrip. Jag har köpt massa, jag har fått lite ifrån dem och så, och jag är så frälst. Och jag tycker att två saker som sticker ut så vansinnigt mycket är ett, cleansing oilen. Alltså jag har gått igenom 6 stycken tror jag. Jag tror det. Alltså de är så bra, den är så snäll, gör inte ont i ögonen, löser upp allting, vattenfast mascara, franslim, allt det här glittret kommer försvinna sen, allt lim jag har i mina bryn, alltså allting. Du tar bara, jag kan inte ta ut lite nu, då blir jag så kladdig här och jag kanske förstör min klänning. Så i handen och bara, och det bara löser upp allting, du behöver inte vara hårdhänt, du behöver inte göra någonting. Älskar förpackningen, jag tycker att den är snygg, den är inte för stor och klunkig så att den jobbar med sig, förpackningen är jättebra.
Pumpen är jättebra, älskar allting med den här att göra. Och den här är ganska ny för mig. Jag fick den kanske i oktober eller något. Den här är strax slut nu, men alltså wow! Den här är så bra, det här är deras Clean och Calm. Hela den här, alltså den här med grön förpackning heter Clean och Calm. Deras facial cleanser, deep cleansing for face and eyes. Och den här är jättetrevlig, det är en gel rengöring så det passar jättebra ihop typ om du har en Foreo eller något annat typ av rengöringsverktyg. Men den är liksom lite flötig nästan, så den är inte ett dugg uttorkande, rengör jättefint. Det har varit dagar där jag typ inte har en cleansing oil eller inte håller på, då kör jag bara två gånger med den här och det har funkat så bra. Det står att den också remover makeup och impurities och det går jättebra. Jag har också börjat testa Löwengrips sen ett tid tillbaka, några, ja, lite tidigare då än kanske allmänheten då. Så har jag också fått testa deras micellärvatten och jag har använt micellärvatten på den här en hel del. Svinbra kombination. Men skitsamma, den här är svinbra och det tycker jag lätt är Löwengrips två bästa produkter. Jag hade kunnat ta in thickening, shampoo och balsam, de gröna flaskorna, men jag har ingen hemma så jag kunde inte visa dem. Annars hade jag kanske också gjort det, för de är vansinnigt bra. Jag har aldrig fått så mycket. Det känns som att jag har så himla mycket mer hår än vad jag egentligen har, för det bara chockar till det så jävla gött. Svinbra verkligen. Och det här är det bästa utav det bästa i influencermärken. Lova mig att ni skriver era favoriter här nedanför i kommentarsfältet. Jag vill höra allt era favoriter från märkena. Det finns jättemycket från de här märkena som inte jag har testat än, som jag jättegärna skulle vilja testa. Och det finns definitivt grejer till en part 2 av den här. Så skulle ni vilja se det, så säger ni till så fixar jag det. Tack för att ni tittade på dagens video. Om ni undrar över hela min makeup idag, så finns det en tutorial, eller kommer en tutorial på min Instagram. Tack för att ni kikade idag, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen snart. Hejdå.